Nostedt, Nostedt, jag kallas liknande Nostedt. Ja, jag är den snålaste som finns. Stöter upp på alla mina kompisar som är kvinns. För det räcker liksom inte med den som jag har. Jag har mycket fint där. Nostedt, Nostedt, jag kallas liknande Nostedt. Fröjd han bjuder mig på två öl. Då tar jag faktiskt två öl till utan han ser det. För att jag nämligen är mycket sniken utav mig. De gör mig hans kylskåp och sådär. Nostedt, Nostedt, det sniknaste som finns. Nostedt, Nostedt, han vet hur saker i vins. Ja, Nostedt, Nostedt, jag kallar sniknen Nostedt. Jag tar allting som finns att ta. Bjuder du någon mig på en grogg eller så, då liksom så, så tar jag hans grogg också liksom. Det blir bra där. Ja, mycket bra text med det här. Mycket trevligt. Nostedt, Nostedt, det sniknaste i stan. Nostedt, Nostedt, han är så full i fan. Ja, Nostedt, Nostedt, jag kallar snikten Nostedt. Jag har blivit fet på parasitism. För jag kallar det för idealism. Men ja, de andra, de kallar det för liksom snåligt och sådär. Jag menar sådär. Nostedt, Nostedt, jag kallar snikten Nostedt. Om man bjuder mig på en öl, kommer jag rysande med ett bröl. Och liksom sen så är hela kassen blir tom. Det liksom, ja, ja, Nostedt. Jag är så snicken så det är lite klokt. Jag liksom, fröjd han på öl här. Då tar jag alla hans öl han har och dricker en pittesbränn. Inom blodväl med dem och åker på stryk. Inte nog med att jag åker på stryk på nyårsafton. Jag åker på stryk nu med, jag åker på stryk jämt. Men det gör ingenting, bara kan leva på andra. Jag är en första klassens parasit, får man lov att säga. Och ja, liksom musiken tar snart slut här, men det gör ingenting. Liksom, jag är fruktansvärt parasiserande med mycket bra basen.